hade Lukas Jesus. Här finns det en betryckt, en bunden, en lam, en blind och en död. Och vi ska se vad Jesus gör i våra liv. Han växte upp och blev en man som gick runt och gjorde igång. Han sade fånge och betryckte gör jag fri. Och när man gick och innan sol och så var död sitt liv igen. Han är Messias, ja han är Guds egen son.
Då bjuder vi in resten av alla barnen och ni som var på teatern stannar kvar, självklart. Entonces se quedan ahí, invitamos al resto de los niños que se fueron a esconder por ahí. ¿Dónde están los niños? Var är ni? Det är bara att stiga fram. Bra! Vi ger en stor applåd till alla barnen, hörni. Vi ska dansa igen. Bra! Snabbt och Gustav, snabba! Rapidos! Vad hittar du? Är det alla? Va? Det är ni som ska där. Ja, men det är så. Ja, där. Hej Samuel! Finns det någon mer som är gömd bakom? Är ni med? Så Jesus kom nu till världen för att ge oss det här ljuset. Och det här ljuset är de här glada nyheterna. Så att det här ljuset finns nu inom oss. Och vad ska vi göra med det lilla ljuset? Vad ska det lilla ljuset göra? Ja? Ja? Jag måste sätta mig. Mamma, För Jesus. Hörrni ni. Det lilla ljus jag har, vad ska det göra? Det ska få lysa klart. Vad ska det göra? Det lilla ljus jag har, vad ska det göra? Det ska få lysa klart, då kör vi! 1, och 2, och 1, 2, 3, upp! Det lilla ljus jag har, det ska få lysa klart. Det lilla ljus jag har, det ska få lysa klart. Det lilla ljus jag har, det ska få lysa klart. Lysa klart, klart, klart. Lysa klart. Bra! Det ska få lysa nej. Det ska få lysa klart. Jag sätter den under peppan, nej. Det ska få lysa klart. Jag sätter den under peppan, nej. Det ska få lysa klart. Lysa klart, klart, klart. Lysa klart. Bra! Rättaren vill blåsa ut. Det ska få lysa klart. Oh, oh. Rättaren vill blåsa ut. Det ska få lysa klart. Rättaren vill blåsa ut. Det ska få lysa klart. Lysa klart, klart, klart. Lysa klart. Igen! Ljuset ska ut över världen vandra. Det har Jesus sagt. Ljuset ska ut över världen vandra. Det har Jesus sagt. Jesus ska ut över världen vandra. Det har Jesus sagt. Jesus sagt, sagt, sagt. Jesus sagt. This light of mine, this light of mine, I'm gonna let it shine. This light of mine, I'm gonna let it shine. Come on! This light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Everywhere I go, everywhere I go, I'm gonna let it shine. Woo! Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. En stark applåd till våra två mäktig generation. Tack så mycket. Tack så mycket för idag. Vi kan gå tillbaka nu igen. Och så ska vi bjuda fram Royal Priesthood Juniors. Så vi ska bjuda fram dem.